Jaha, hej på er igen. Nu är det vår här på Tvärslund och min fruster har just kommit in med kärs, ramslök och mycket späda nässlor. Och då tänker jag göra en, jag kan inte kalla det för nässelsoppa för det är lite annat i också i och för sig va, men klorofyllsoppa kan vi kalla det för. Grön och vacker ska den bli, kan jag lova er, jag kommer inte att reda den. Utan jag kör lite smör i. Jag kommer att servera halvförlorade ägg till. Vilket innebär att det ser ut ungefär som stekta ägg. Jättefina stekta ägg fast de är då, vi kallar det halvförlorat heter det va. Och så har jag kokat en jättegod kycklingbuljong där. Jag har på en jättefin kastrull där för att fort jag är här så vill jag göra... Nu kommer jag koka lite buljong. Liksom. Det är bra grunder att ha. I det här fallet jättefina kycklingben som jag har fått. Och jag ska göra fläskbuljong. Bryna de fina benen. Och med goda grönsaker låta det puttra. Och kalvbuljong. Och fiskbuljong. Fantastiskt att koka i förväg. Och ha i små halvliters förpackningar. Kan man stoppa i frysen. Ja, då är det så här va. Att vi har ju gott om nässlor här ute naturligtvis. Och det gäller att plocka dem nu här. Vi kommer att plocka massor. Kommer jag förvälla dem och så fryser vi in. Så har vi hela våren här. Och det kan jag servera till lax. Till exempel gräddstuvade. Nässlor är ju supergott. Kärs har vi också ganska gott om. Och det heter ju då kirskål. Och när de är så här späda och fina. Väldigt fint att ha i soppa. Ramslök. Har vi gott om också. Så att jag gör så här. Det säger en del kanske så här. Ska inte han koka den före? Nej, det tänker jag inte göra alls. Utan stoppar i det här. Det här är sköljt då naturligtvis. Så. Stoppar i nässlorna här. Kirskålen. Kör vi där. Och ramslöken. Så. Sen häller jag över den här varma buljongen bara. Så kör vi. Så. Då ska vi se så jag inte får det här över mig helt och hållet. Utan, jag ser hur det går. Så. Då har vi fått en underbar härlig fin grön och fin puré. Ska jag slänga i lite grann. Jag har lite fänkålsfrö i också. Nu ska jag lägga in några smörklickar här. Plopp. Och så tar vi den. Så där. Vi ska inte ha... Det är ganska... Ja, lite smör får man ha va. Men det hade gått utan mig i och för sig. Men nu är det ett fint ställe detta. Så ska vi ha så. Då ska jag halvförlora ägg också. Så jag får det färdigt. Då kan man säga så här då. Vad ska man nu servera till det här? Jo, en liten ostpaj naturligtvis. En liten oststäng. Kanske några... Ja, alltså är det bara nybakat bröd helt enkelt. Underbart till. Så det får ni sköta själva. Nu har jag tipsat er om det här. En mixer med en sommaräng. Och då är det faktiskt så här att... Två av de här anses ju i Sverige som ogräs. Vilket inte jag tycker att det är. Jag kommer sen även i sommar att använda lite grann, om ett tag, maskrosor. Så nu ska de här gå här, äggen. Kommer jag lägga upp dem direkt i de här små fina skålarna. Så. Och sen ska jag göra några runda och vackra med det här glaset. Ska jag visa hur man gör. När man gör sådana här ägg. Då ska man tänka på att man har. Jag tar lite salt i. Så här mycket vatten ungefär. Ja, 0,5-0,6 cm vatten i. Och gärna en lite vidare kastrull så här. Och ättika. I det här fallet så kan jag tänka mig att det är 3-4 deciliter vatten. 3 deciliter vatten. 2 matskedar ättika. Lite salt. Och nu ska de här koka de här. Eller
gå ihop så de inte blir överkokta och så vidare. Det här är inga vänstekta ägg, utan det här är halvförlorade ägg. Serverar man väldigt mycket för. Man hade sån där paradrätt, så var det kallrökt lax av högsta kvalitet. Stuvad bladspenat och halvförlorat ägg. Kanske gärna lite sparris också. Riktig sommarmat. Men det är det här också. Börjar ta sig här. Har jag en palett som är lövtunn så här, som är lite böjd, så att när jag stoppar ner den så får jag upp dem så fint. Hoppas jag i alla fall. Så. Vill man inte göra sådana här halvförlorade ägg så kan man ju ta helförlorade ägg. Det går ju bra det. Man kan också ha hårdkokta, så lägger man bara i några klyftor. Men det. Nu vill jag göra så här. Jag har lite finess på det här. Ska vi se. Man äter ju med ögat också, inte sant? Så. Då ska vi se. Kör vi ner den här direkt i här. Så. Så där. När man då serverar det här nu så kommer man in naturligtvis i matsalen och gör så här. Och så lyfter man på locket så här vackert och presenterar rätten. Och då häller man soppan över här. Så. Alltså det behövs inte någonting mera. Salt, peppar och alltihopa, det hade jag redan i. Så. Så, titta. Herregud. Enkelt och lätt att göra. Kan man lägga en liten slinga av till exempel. Lite crème fraîche eller någonting sånt där. Gör man så. Och så gör man så. Så kan man ju säga som dansken sa när han lyfter på låg. Åh, så håll käft. Varsågoda. Kroll- och vildsoppa kan jag kalla det för. Med halvförlorade ägg. Och kärs. Fänkål. Ramslök. Och nässlor. En liten god soppa. Varsågoda. Glöm inte att prenumerera så kommer det mera läckerheter ur detta köket. Hej så länge.